Hvis det går bra, okay, hallo. Hallo, men om det er... Yes. Hvis det er... Så den går for tank på... Så den går for tank på det der, det er jo det. Hey. Yeah, it's you. Again. Hej. Hej. Läget? Hej. Klippa ner till bullätande. Yes. Och så ska vi se om man kan komma in på plotter från den där. Det blir medvindslandning istället. Och spin. Och det blir perfekt vinkel. Broder kommer göra dynamisk, fullstål och misty. En dynamisk sats. Flottan in plane! Precis bredvid, när han landar torrt över skärmen. Långt och snyggt in i den. Där trycker han igenom den. Mot oss! Så jag väl kan... Ja, bra ut. Nästan in då. Landar snyggt mitt på flottan. Ja, vi är med igång. Att få in skärmen i helikopter. Där har vi den med bra tempo. Rent och snyggt utförd. Där har vi den. Som trycker igenom det. Kom inte riktigt fram där. Missar med en meter fram. Och det är nästan att han kommer fram. Han avslutar med en spin. Plötsligt så fick han högt tiotal och inte han heller når plats. Snyggaste packningen hittills. Där hade vi vad vi behövde från Sofia för att hon ska få godkänt sin. Här lyckas hon trycka igenom.